klumpen färdig att börja bearbeta. Då tar man lite olja på plåten och lite grann på den för att göra den degen smidig och lätt att jobba med. Det är en stretchövning. Det är alltså nötfärs, kebabkött, thai-marinerad kyckling, färska champinjoner, lagrad prästost, mozzarella i botten lite grann. Och så har jag de här appetina fetaost som är bara 3% fet. In i cirka 15-20 minuter. Ish, det rullar på. Jag tror det är ungefär. Jag höll på att äta upp nästan hela innan jag filmade resultatet. Så här ser det ut.